Vinterdiset längs med Skånes sydkust gömmer många natursköna och trevliga små hamnar. En av dem är Hörtehamn med restaurangen Hörte Brygga. I Hörte vill man ta hänsyn till både natur och vattenmiljö. Det gällde inte minst då hamnföreningen skulle finna en långsiktig lösning till att hantera hamnens och restaurangens avloppsvatten. Och kraven var höga. Det gällde att de hårda, egentligen höga krav på att anläggningen miljömässigt, men ändå ett hyfsat lågt pris och hitta den balansen. Det var de delarna som vi tittade på. Vi har alltså en lerbotten, så det går inte att rena det genom att bara släppa ut i marken, utan vi måste släppa ut rent vatten ut i sjöar och bäckar. En annan viktig sak var ju detta med servicen och en fungerande anläggning, va, i denna känsliga miljön. Hörte hamnförening behövde ett sätt att hantera både den livliga sommarsäsongen när gästerna myllrar till hamnens restaurang och den långa vintern med snö och minusgrader och ett helt annat antal besökare. Det är ju väldigt stor skillnad mellan sommar och vinter, och det är ju stora då skillnaden på hur mycket vatten som släpps ut och vidare till anläggningen från både toalett och från restaurang. Valet föll på ett minirensningsverk från Biocube, en anläggning som är speciellt utvecklad för skandinaviska förhållanden och kan därför klara sig igenom hårda svenska vintrar och dessutom vara långtids stillastående. Man kan räkna med ända upp till ett halvår att den kan stå stilla. Anläggningens levande biofilm rensar avloppsvattnet så att det mesta kan ledas ut i havet, medan resten lagras i en septiktank. Som gör det helt rent vatten som vi släpper ut. Det är ett säkert verk, lätt att installera och sedan att det fungerar. Man slipper något bry efteråt. Nils Holmberg har installerat omkring 350 Biocube-anläggningar i Skåne. Och anläggningarna är en succé. Vi lämnar 20 års funktionsgaranti på det. Alltså att det fungerar i 20 år och det fungerar, kommer att fungera mer än 20 år. Så att det är ett säkert verk för framtiden också. För hamnföreningen är det viktigast att skydda sin pärla vid havet och att de inte behöver bekymra sig när frosten sätter in. Jag litar på anläggningen och jag tycker det är en välfungerande anläggning. Jag bekymrar mig inte alls. Nej, det gör jag inte.